Står vi här med Umeå FCs nya tränare Magnus Henriksson. Berätta om, vad var det som hände när du blev ny huvudtränare? Ja, det var så här att jag fick en lös förfrågan tidigare i höstas. När det blev klart, det var klart att Andreas skulle flytta. Men jag kände där och då att jag, nej, det går inte. Jag får inte ihop det tidsmässigt. Det är jättemöjligt att jag hade gymnasiet som assisterande. Hur känns det att det inte var förstahandsvaret? Att du är lite av en nödlösning? Ja, samtidigt så är det ju absolut. Det är jag väl medveten om. Att det, så att, ja, min önskan egentligen var ju att hitta en första tränare som jag kunde få jobba med. Och som sagt, som jag sa här, jag kände inte... när man jobbar med André så förstår man hur mycket tid det tar. Och du har familj och du har ett civilt jobb som du trivs med. Som är absolut. Familjen trivs jag otroligt bra med. jobbet också. Nej, men jo, så att det är ju som sagt som man måste räkna in. Och, min fru var på med lite, eller var på med så kan jag säga, men tyckte att ja, men om du får frågan så tycker jag att ja, jag ska ta den. Man är lite... Det är så, man lever i en liten trygghetszon som man är ja, rädd att kliva ur. Och jag kände inte att jag hade den kunskapen. Du har inte prodiploma-licensen? Nej, det har jag inte. Utan den utbildningen jag har, det är ju VFAB-utbildningen. Sen har jag gått i Andrés skola kan man säga. Och det är en jättebra skola. Men däremot... Så fick jag som en lös förfrågan här i när serien var färdig, men jag kände att nej. Så att, men nu när jag fick den sista svängen, när jag fick ett nej och fick frågan, ja men hur ser du ändå på det här? Och jag sa, ja men vi testar och kör och pratar såklart med min fru som var i, ja som sagt det går inte att hålla på med sånt där om inte hon förstående fru. Klubbchefen och sportchefen i sportgruppen Danny Persson, vad sa han till dig som gjorde dig övertygad om att du skulle ta det här uppdraget? Ja men vi pratade ju igenom, jag förklarar varför jag kanske inte man måste se det så här att jag kommer inte bli en, eller jag är inte en ny André Jeglers, jag vet hur mycket tid han har ner och den tiden känner jag att inte jag kan erbjuda varken föreningen eller spelarna. Så att jag ville vara tydlig med Dan att det är så här jag kommer att vara. Det är så här jag är. Och han ja, var förstående nog. Och, ja, men så är det. Vi förstår det. Och så ligger det till. Så nu jobbar vi för att hitta då en assisterande åt mig. Så att få lite hjälp och ja, avlastning. Eller någon bolla med om man säger så. Mm, för du säger det där med tid och att det tar mycket tid. Och så. Jag antar att ni måste vara ett litet team som avlastar varandra. Jo, men vi, det är ju så. Man vill ju ha folk som, jag menar, jag jobbar med Kim under fjolåret och är jättenöjd att han är kvar som tränare. Och menar, han har sina bitar som han jobbar med. Och jag hoppas också få en assisterande som får bolla med och diskutera. Under tiden jag var tränare, Andrea borta där det är Jens Sjöström. Som är otroligt bra att jobba med och kunnig på alla sätt och vis. Och, kanske det viktigaste, en härlig personlighet, även en god vän. Det är också viktigt. Men inte viktigaste såklart, men det är viktigt att ha någon man kan jobba med. Om jag nämner ett konkret namn här som din kommande assisterande, Jonas Wikström, ni är grannar. Vi bor grannar på Rödäng och jag skulle absolut inte ha någonting emot att jobba med Jonas. Har ni diskuterat något? Frågan har vi diskuterat så här när man träffas. Men vi har ju ändå lite kontakt i och med att jag är grannar. Vi är väl, han är väl fotbollsnörd som jag är. Men
Så att han är väl ett namn som absolut finns på den lista som nu finns över tänkbara assisterande. Jag har sökt honom senaste veckan med jämna mellanrum, men han svarar inte när man ringer. Nej, det... Och han vet vem jag är. Jaha, okej. Okay. Ja, du ser. Så undviker han mig igen. Det törs jag inte svara på. Det kan han bara svara på. Så att, men han är en av dem som vi önskar, eller som finns. Sen har han också, han har en klubb. Han har ett jobb som kanske gör att det stöter till, jag vet inte. Eller jag vet att det kan vara så. I han trivs ju med sitt civila. Ja, precis. Ja. Så att, men en förhoppning är att det ska lösa snabbt som möjligt. För det går inte bara själv, eller nu är jag inte själv, nu har jag som sagt Kim här också. Men han jobbar med målvakterna och man vill gärna ha någon man kan bolla med och man diskutera saker. Är det några fler namn du kan bolla upp här och nu? Nej, faktiskt inte. Inte här och nu. Då tolkar jag det som att ni jobbar på Jonas Wikström. Jonas är den som jag först och främst just nu önskar jobba med. Men som sagt, det återstår att se om han vill och kan. Så är det. Avrundningsvis. Mm. Första passet här idag. Ja. Hur kändes det? Ja, men det var en mjuk start. Det är ju som det alltid är den här tiden så är det. Det är spelare som är, som sitter och diskuterar kontrakt som inte är här och tränar. Det är spelare som kanske är på väg någonstans eller provspelar. Men inga andra nya provspelare här idag? Nej, det finns ingen anledning för provspelare så få just nu heller egentligen. Så att det blir nog en senare fråga. Jag tror att det är så här, vi befinner oss i en näringskedja där Allsvenskan, Superettan, Norrättan. Allsvenskan är klart sitt. Då kan Superettan är klart sitt. Då vet de vilka spelare som är kvar. Då kollar de ner Division 1, norra eller södra. Så att det är liksom, då börjar här uppe, det blir klart där, så går det hit och så är det. Så att det kommer tyvärr vara så att trupperna kommer inte vara fastställda och klara. Ja, jag säger mitten av februari, slutet av februari. Så kommer det tyvärr att se ut framöver.